Tjenare! Idag tänkte jag skulle torka lite äpplen. För sist i filmen så var det så att det var någon som tipsade om i min grötfilm där att man kan ju ha torkat äpple också. Självklart kan man ha det. Så nu gör vi torkade äppelskivor idag. Tar vi bara delar äpplena och så skär vi ur kärnhusen. De vill man ju inte ha med. Ta min soptunna där istället, det är bättre. Det får räcka med de där äpplena. Så. Tar vi bara och skivar dem lite sunt. Tar vi en bunke. Lägger i dem där i. Det blir nog bra ändå. Så. Och äppelskivorna. Har vi en citron för att de inte ska bli bruna då. Pressar vi lite citronjuice. Nu kommer det med lite kärna där också, men det gör inget. Det pillar av bort sen. Så blir de inte så bruna när man torkar dem. Svider ju lite grann på såren man har på fingrarna då. Det gör ju inget. Det är ju härligt. Citronen. Tar vi de här. Idag lägger vi inget papper på då för de är så pass stora då så att de inte trillar igenom, hoppas vi. Så ser man till då sprida ut dem på formen så att de inte ligger på varandra, de ligger styckvis. Om de nuddar varandra lite grann, det är inte hela världen, men ju mer de ligger för sig själva, ju bättre är det. Jag får inte plats så mycket här såg jag. Kanske försöka lägga dem på ett annat sätt. Så där, då var de färdiga. Slänger vi in dem i torken. Torken kör på full effekt.
den blir inte så himla varm. Strax under 70 grader. Så att det går jättebra för den. Så, då syns vi imorgon igen när det här har torkat. Hej på oss nu! Så där, då är det morgon. Det har gått cirka 13 timmar. Nu ska vi se hur det ser ut det här då. Så. Det ser ju riktigt fint ut. Men ganska torra. Lite sådär sega som frukt kan bli, men inte alls farligt. Nu ska vi se, ska vi ha en bunke. Ta den här. Och så får vi helt enkelt flytta ner dem här i bunken. Fastna gärna lite grann. Håll en stund och pilla loss dem. Här ser man ju ett litet problem. När de är för tunna så vill de inte riktigt lossa. Nu fick jag loss den, men här. Det blir som ett papper som sitter fast liksom. Det blir så på några ställen här. Så, ett tips är, gör dem inte riktigt för tunna. Så, åker de hit. Det är superfina. Mosar vi ner dem lite så. Då ska vi ha en sippåse. Lägger vi över dem där i. Kanonfint. Nu har jag ju äpplen till min gröt. Det är ju perfekt. Jag kommer komma med lite mer frukosttips också här. Jag har ett S till i rockarmen. Så. Om ni gillar det ni såg, så glöm inte att prenumerera. Ha det nu bra till nästa gång. Hej hej.